Circular Movement är ett projekt som drivs av Science Park Borås och Varjan Innovation med syfte att skynda på omställningen mot en mer hållbar och cirkulär textilindustri. Målet är att med hjälp av ökad digitalisering och nya produktionsprocesser skapa konkurrenskraft genom hållbara lokala lösningar och samarbeten. För en hållbar framtid måste vi minska överproduktionen av textila plagg kraftigt. Genom att hitta möjligheter för effektiv upcycling utforskar vi scenarier som kan skapa lönsamma flöden. Allt för att minska mängden plagg som idag bränns eller läggs på deponi. Med hjälp av ett konvejersystem från Eaton Systems har vi automatiserat hela flödet. Det möjliggör exempelvis uppgradering, reparation, storleksändring, just för att öka värdet och efterfrågan på plagget. Så här kan det gå till. Plaggen registreras in i systemet av en operatör och samtidigt skapas en produkt på e-handelsplatsen. Denna kompletteras sedan med ett foto som tas automatiskt genom att vår mjukvara samordnar funktionerna mellan de olika systemen. Efter att plagget har fotograferats placeras det i en buffert i taket och inväntar att en kund beställer den via e-handelslösningen. Ett sätt att öka efterfrågan på plaggen erbjuder e-handelslösningen olika tilläggstjänster i form av till exempel brodyr, tvätt eller storleksförändring. När kunden genomfört beställningen och betalat skapas en unik rutt för plagget genom konvejersystemet för att genomföra kundens beställda operationer. Dynamiska on-demand-flöden minskar risken för överproduktion och missnöjda kunder. Kunden får det man själv beställt samtidigt som man bara producerar det som kunden redan betalt för. Genom en effektiv och automatiserad omproduktion skapas nya möjligheter. Genom Circular Movement kan små och medelstora företag få hjälp med att starta sin omställningsprocess. Via projektet får du tillgång till helt unika maskiner, innovationsmiljöer, workshops med vägledning och kunskap om ny teknik. Vilka nya teknologier behöver ditt företag börja arbeta med för att nå en ny nivå av hållbarhet? Välkommen att delta i Circular Movement.